den tar inte slut. Kreativiteten gör att du får mer kreativitet. Det är det som är grejen. Att ju mer du håller på och tänker och kommer på konstiga saker, desto mer möjligheter har du att komma på ännu fler. I det här avsnittet får du följa med mig till Motala när jag besökte Johan Karlgren, mer känd som Pappas pärlor. Hadouken, det är Street Fight-figurer på en skjutdörr. Hadouken! Ni har gjort en sån dörr. Den första jag gjorde tror jag var Mario som blev jätteuppskattad. Och sen så grenar ju den sig. Så jag har gjort en 10-tal olika under åren, olika dörrar. Men det är bara ett av de här grenarna som jag har lekt med. Det kanske är så att jag har lekt med vägskyltar. Herr Gårman har jag gjort 10 gånger kanske. Och har man knäckt den en gång och vet storleken, men då är det väldigt lätt. Vänta, det där ser ut som att man åker skateboard eller sparkar fotboll. Eller jag kan hylla den här personen med den. Eller vad det nu kan vara. Du har ju den där verktygslådan kreativitet att ta upp med alla saker du gjort innan. Med ditt bakbibliotek där du kan tweaka och komma vidare med det. Målet med den här kanalen det är att leta reda på de mest kreativa människorna. Intervjua dem som på ett eller annat sätt är edge case. För jag tänker att det finns mycket att lära sig av just ytterligheterna. Och när det gäller Johan så känns det rätt tydligt att jag hittar just en sån typ av person. Mer än 4000 poster har han hittills gjort med olika verk. Det ena mer uppfinningsrikt än det andra. Och att han är en extrem person, det märks när man kommer in i studion där han skapar. Det är såna här gånger som jag är glad att jag har den här kameran. Det är en sån här 360-kamera som filmar bara riktiga så man får sån här sfärisk grej. Det är sällan det finns så mycket saker man plockar upp och saker. Det är ganska bra. Hela det här äventyret börjar ju med att jag började sälja tv-spelsblommor på knallemarknader. Och sen så, man har det evolverat genom åren. Det är nu istället är, det var länge sedan. Representerad på gallerier och så vidare och ska kalla mig konstnär. Hade jag suttit med den där blomman fortfarande 5 år senare och bara tillverkat samma blomma och kränkt iväg. Jag hade kunnat leva på den. Det, som den kostar idag så är det en väldigt bra timlön på den. Samtidigt så hade jag inte varit det idag. Därför att vem vill se samma blomma i 5 års tid? Alltså, och jag tror det är jätteviktigt. Det här som att jag inte jagar pengarna. Jag jagar att ha kul. Kreativitet för mig är ju att leka. Att bejaka sin barnslighet och fantasi, det är det man behöver använda. Så det handlar ju mycket om det man har glömt sedan barndomen. Min kärlek till tv-spel föddes julen 1987. När jag och min bror fick vårt första Nintendo 8-bit. Ice Climber spelade jag då. En av mina favoriter också. Bästa battlespelet med brorsan. Jag spelade Ice Climber 10 timmar i sträck och hade en blomblåsa på högertummen som var exakt lika stor som knappen. Hög igenkänningsfaktor. Alltså det här instanta kärleken till tv-spel. Och det är också ett sätt att leka på. Att vara i en annan värld, att koppla av genom att be sig in i någon sorts fantasivärld. Där man inte behöver tänka på att man ska gå och handla på ICA Maxi eller att barnen ska skjutsas till någon fotbollsträning eller vad det nu kan vara. Det är ju ett klassiskt tips liksom, att så här, lek och kreativitet befinner sig nära. Lek och innovation är liksom, men verkligen såna grejer som så här, stora företag, typ Apple och Google och sådana här förespråkar liksom. Men att det är ganska svårt tycker jag i praktiken och bara hur gör man då? Alltså, även hur man så här, leker? Ja, men bara hur får man in det i sin vardag liksom, att så här, om man är den där fyrkantiga inrutade personen liksom, hur slår man sig fri från det? Ja, men det är en bra tanke. Men det gäller väl att välja en hobby helt enkelt som man själv blir avslappnad av. Om det sen är att pärla som var en hobby som sen blev ett jobb eller om det är tv-spel. Så det måste ju passa en själv.
Alltså lek kan väl egentligen vara skateboard också, som jag också håller på med. Sport kan väl också vara en lek. Och det är kanske sådana grejer man prioriterar bort när man blir äldre. Skateboard kan inte jag åka längre för mina knän och min rygg säger ifrån. Min ligger här inuti. Det är så pass. Ja, man kan rulla ner till affären kanske ibland. Och jag har ju barn som drar med mig ibland. Och några kompisar som fortfarande. Så det är klart man rullar ibland. Men det är inte alls på samma sätt som det var för 20 år sedan. Men det är också skateboard i sig är ju en väldigt kreativ aktivitet. Ja, alltså verkligen. Någonting där du själv får bestämma exakt spelreglerna. Det finns Alltså jag tror att det där för mig var verkligen en sån sak där jag typ blev intresserad av kreativitet ursprungligen. Att det var så här, men du vet, hela grejen med skateboardfilm som format är ju ganska speciellt. Där man börjar leka så och labba själv liksom. Före jag gör de här videorna så är skateboardfilmer senast jag gjort liksom, när jag var tonåring. Och bara, att man klippte så här videor. Jag har 5-6 filmer från barndomen som jag har. De fanns bara på VHS, men brorsan klippte ihop en digital variant när jag fyllde 40. Dock ska den inte visas för allmänheten. Det är precis frågan, får jag klippa in det? Ja, men eller hur? Men jag tänker på det där med skateboard, att det man gör när man skater är ju att lära sig att skanna stadslandskapet efter spots. Och att det är ju att träna sin kreativitet och förmågan. Liksom. Jag tänker mycket det du gör med gatukonst idag, att du så här, gissar jag. Eller hur går det till? Liksom, det är exakt samma sak. Just hur man som skateboardåkare ser stadsmiljön. När man åker igenom en stad, och det gör jag ju fortfarande nu i 40-årsåldern, och kan åka förbi en trappa och bara, vilket handräcke. Det skulle man ha kunnat, eller en ledge eller vad det nu kan vara. Gatukonsten gör exakt samma sak. Jag uträttar spots. Hitta konstiga hörn eller vad det nu kan vara. Och jag ska ju inte boardslida ner för det räcket, utan jag kanske ska sätta dit någonting på det. Eller göra om verkligheten så att den blir barnsligare, mer lekfull kanske. Det här kreativitetshacket kanske man inte ska ta bokstavligt. Men det är ju väldigt intressant att det kommer så extremt många kreativa människor från skateboardscenen. Och jag tror att en del av svaret finns att hitta i det som jag och Johan nyss var inne på. Att när man skater så tränar man ständigt sin kreativa förmåga genom att försöka se objekt i stadsmiljön på ett nytt sätt. Liknande effekt kan man nog få ut av att börja syssla med till exempel fotografering. Där kan man ju också få en naturlig anledning och gå runt och fundera på hur olika objekt kan förvandlas till något helt annat. Jag minns när jag var liten så tittade jag ofta upp bland molnen och lät fantasin leta fram olika figurer, djur och saker skapta av moln. Det var nog också en liknande övning i kreativitet. Några av mina bästa inlägg har ju kommit efter en lite kortare tids frånvaro. Att man tar det lugnt. Liksom. Ja, men nu jag var i Paris för några helger sedan och sen så tog jag en vecka lite lugnare. Och sen gjorde jag 2 inlägg som har blivit 2 med tyngst delade och gillade inlägg. Du kan ju visa upp dem här. Det är ju Arnold från Terminator 2 och Superman som kom samma vecka. Och det är ett ställe som jag haft i min telefon i 2 års tid. Det är där vi tar våra katter uppe på Ekens smådjursklinik. Så jag har ju haft den här bilden. Så bara, men jag ska göra något inlägg nu. Så tittar jag där. Men just det, där har vi varit. Ja, men Superman. Om du inte har möjlighet att resa bort till Paris en vecka för att få distans till dina problem, då kan man som tur är uppnå det som kallas psykologiskt avstånd på fler än ett sätt. Det handlar helt enkelt om att ändra vårt sätt att tänka på ett problem. Ett sätt kan vara att låtsas att problemet kom från någon annanstans som är långt borta geografiskt, eller långt fram i tiden. Man kan också få en kreativ boost om man låtsas att man är någon annan och sen tänker på samma problem. Det finns mycket forskning och rätt starka belägg som talar för att psykologiskt avstånd är en konkret metod som verkligen gör oss mer kreativa. För dig som är intresserad och vill djupdyka så länkar jag lite läsning i videobeskrivningen. Före vi är färdiga för den här gången vill jag göra en shoutout och tacka Mallboden. Ett café och vandrarhem som var supersnälla och lät mig parkera mitt tiny house utanför dem under min tid i Motala. Och Johan bor alldeles i närheten så det finns en hel del pappas pärlor att upptäcka i området. Ett besök där är något jag rekommenderar alla som ska till Motala eller som vill ha en anledning att åka dit. Superfint ställe som ligger precis vid Göta kanal. Vilket jag njöt av både med min paddleboard och förstås genom att bada. Och missa inte deras magiska våfflor om du åker dit. Jag tror jag åt typ 10 portioner under min tid där. Tack Mallboden! Vill du veta mer om Johan så är det lättast att kolla in hans Instagram-konto som du hittar om du söker på pappas pärlor. Jag älskar verkligen att få göra såna här videos. Om jag bara lyckas få igång det och få en publik som vill kolla på dem, då kommer jag fortsätta släppa såna här videos en lång tid framöver.
Hjälp mig jättegärna att göra det här möjligt genom att dels prenumerera på min kanal här på YouTube, bara ett klick bort på knappen under den här videon. Du får också gärna dela den till folk som du tror kan vara intresserade. Om du verkligen får feeling, då kan du bjuda mig på en kopp kaffe via ko-fi.com/thetinytour. Hoppas du vill fortsätta följa den här kanalen. Om du gillade det här avsnittet, då tror jag att du kommer älska det som kommer framöver.